Långt, långt bort i tiden, innan jorden blev rund och började gå runt omkring solen, så fanns ingenting utom ett stort, stort träd. Trädet hette Yggdrasil och det syntes på bladen att det var en ask. Asken hade tre rötter som sög vatten ur var sin källa. Första källan hette Vergelmer. Den låg i norr och var isig och kall. Där bodde draken Nidhög som gnagde och gnagde, gnagde och gnagde oavbrutet på trädets rot. Andra källan hette Mimers brunn. I dess vatten fanns kunskap om allt som hade hänt och allt som skulle hända i världen. Asken innehöll ju hela världen. Vid den källan bodde den urgamle Mimer och han vaktade den noga så att ingen kom åt att dricka vattnet. Men själv fyllde han varje dag ett horn i källan och tog sig en klunk. Därför visste han allt som hade hänt och som skulle hända i världen. Tredje källan hette Urdarbrunnen. Fast egentligen såg den inte alls ut som någon brunn, utan snarare som en liten sjö, som alltid låg spegelblank. Dess vatten var självlysande, och endast helt vita djur kunde leva där. Vattenspegeln kastade sitt skimmer uppåt askens krona, där det reflekterades åt alla håll i lövverket och skugglöst upplyste hela världen. Vid Urdarbrunnen bodde de tre nornorna. Deras namn var Urd, Verdandi och Skuld. Och de hade till arbete att sörja för människornas livstråd. Urd, den äldsta, spann fram tråden med slända. Verdandi, den mellersta, tvinnade tråden för hand. Hon var på ojämnt humör och arbetade lite som hon tyckte. Ibland blev den där för glatt och jämn, ibland blev det fnurror på tråden. Skuld, den yngsta, mätte ut människornas livslängder på tråden och klippte av där hon fann lämpligt. Nornornas arbete var tungt och mödosamt, till deras arbetsdag tog aldrig slut. Solen fanns inte än och kunde alltså inte gå ner. Urdarbrunnens vatten lyste oavbrutet med samma styrka och således blev det aldrig kväll. Urd som var gammal blev slutligen så trött och sömnig att hon inte orkade längre. Nornorna insåg att så kunde det inte fortgå. Alla varelser, inte minst de själva, måste få vila ibland och slippa hållas vakna av ljuset från Urdarbrunnen. Och eftersom detta var outsläckligt måste de på något vis hölja över det eller åtminstone skärma av det emellanåt. Verdandi hämtade sitt stora svarta badlakan. Skuld hämtade sina självhängande klästräck och med dessa förnödenheter skapade de behändigt skugga i större delen av asken Yggdrasil. Urd betraktade fundersamt deras förehavande. Hon var så trött att hon nog skulle kunna sova i evighet. Och det gick ju inte an. Någon måste väcka dem i lagom tid till en ny arbetsdag. Men vem? Bland de vita djuren på stranden av Urdarbrunnen fanns en legonstupp som hette Gyllenkamme. Han gick där och sprätte till ingen nytta som tuppar gör. Men när nornorna lockade på honom så kom han genast. Urd frågade tuppen om han ville göra dem tjänsten att flyga upp till toppen av asken Yggdrasil, räkna till 60 gånger 60 gånger 12 och sen gala. Tuppen svarade att det kunde han väl göra. Trögtänkt som han var tog tuppen Gyllenkamme god tid på sig med räknandet upp i trätoppen. Men när han omsider blev färdig och gol så hördes det i all världen. Nornorna som hade tagit sig en tupplur nere vid Urdarbrunnen under mellantiden vaknade då genast, pigga och utvilade.
De skyndade att ta ner värdan i spadlakan från sträcket så att det blev ljust igen i världen. Nornorna tyckte att Gyllenkammar hade gjort sin sak bra. De berömde honom och erbjöd honom att sitta kvar där uppe för alltid under oavbrutet räknande och ge signal när det var tid att skärma av eller släppa fram ljuset från Nördarbrunnen. Och det hade tuppen alls ingenting emot. Han tackade så hjärtligt för äran. Tuppen Gyllenkammar var inte alldeles ensam upp i askens krona. En örn som inte hade något namn satt orörlig på en gren strax nedanför och bidade sin tid. Men örnen brydde sig inte om tuppen och tuppen såg inte örnen, annars hade han nog blivit rädd och glömt att räkna och gala. En ekorre som heter Rattatosk sprang upp för och ned för Yggdrasils stam i ett. Han var bekant med örnen i trädets krona och även med draken Nidhögg vid dess rot. De två hatade och avskydde varandra. Och Rattatosk var ständigt sysselsatt med att överbringa skällsord dem emellan. Och vilka skällsord sen! Vilka väldiga skällsord! Men mitt i asken Yggdrasil, på det mellersta grenverket av dess krona, låg människornas värld. Den hette Midgård. Själva hade människorna ingen aning om att de bodde i ett träd. Asken Yggdrasil var ju så ofantligt stor, ska du veta. Avstånden från kvist till kvist var flera miljoner mil där lövverket var som tätast. Grenarna där Midgård fanns var lika grova i omkrets som jordklotet är nu. Så människorna såg därför för sin egen lilla värld ungefär som vi ser på vår. Ojämnheterna i barken kallade de för berg och dalar och åsar och slätter. Daggen i dess fördjupningar höll de för sjöar och hav. Och mossan som växte på sina ställen var deras skog. 7 mila skog, 20 mila skog. På de nedersta grenarna i asken låg det som människorna kallade underjorden. De kunde inte se den naturligtvis, men de hade på känn att det fanns något som kunde kallas så. De hade till och med en känsla av att de flesta människor dalade dit ner en efter en, allt eftersom nornorna blev färdiga med deras livstråd. I skuggan och fukten runt Yggdrasils stam, mitt under Midgård, regerade ett väsen som hette Hel över dem som hade slutat leva högre upp i trädet. Det var oändligt många, ty trädet var gammalt och tusen sinom tusen släktledare fötts och dött där uppe sedan tidernas begynnelse. Hel var halvt blek och halvt blå. Hon var rädd för solsken och hade inte roligt. Ett svart staket omgav hennes rike. För att fördriva tiden sysselsatte hon sig med att bygga ett stort skepp av oklippta naglar nere i en mörk skreva innerst vid stammen. Skeppet hette Nagelfar och växte tum för tum, men inte gick det fort. Minsta spantet tog 600 000 år att göra. Ju ordentligare människorna klippte sina naglar, ju långsammare gick arbetet. Längre ut på askens grenar i denna våning hade underjordens övriga invånare sina boningar och tillhåll. Närmast utanför det svarta staketet bodde svartalferna i tättbefolkade samhällen som ömsom såg ut som skatbon, ömsom som svalbon och ömsom som getingbon. Svartalferna var många slag nämligen. En del med krulligt hår och utan skägg. En del med krulligt skägg och utan hår. En del med eller utan både hår och skägg. Utanför svartalferna levde dvärgarna i kvisthål och hackspetshål. Själva trodde de att de bodde i bergsgrottor, ty de visste lika lite som människorna att världen var ett träd.
Ytterst hade jättarna sitt hemvist. Nu tycker du kanske att detta låter betänkligt, eftersom jättar är stora och tunga och väl måste ha tyngt ner grenarna så att de böjdes eller till och med brast. Men då har du inte förstått hur stor asken Yggdrasil i själva verket var. De allra väldigaste jättarna var som blalus i dess krona, och de mera ordinära jättarna var som basiller, helt osynliga för blotta ögat på kvistar och löv. De kunde ge sig ut på grenarna hur långt som helst. Jättarna bodde mestadels i borgar och fästningar som de murade upp av sten och eldfast lera innanför grenklykorna. De byggde sig också palisader och kamouflerade bröstvärn till skydd mot fiender från ovan. Åtskilliga jättar hade lyckats ta sig upp till det högre skiktet av Yggdrasils grenar, alltså till den nivå där människorna höll till, eftersom människorna aldrig gav sig ut utanför Midgård i mitten av Träkronan. Och jättarna nöjde sig med att kolonisera det yttre utav grenarna, så blev det dock sällan några möten mellan jättar och människor, och det var nog tur framförallt för människorna. Lyckligtvis förökade sig jättarna inte nämnvärt, trots att deras nativitetssiffror åtminstone tidvis tycks ha varit höga. Även mortaliteten var dock betydande, beroende på att de nästan ständigt befann sig i krig med högre makter i asken Yggdrasil. Grenarna ovanför Midgård beboddes uteslutande av asagudar och jämställda. De styrde och ställde på bästa sätt där uppe och hade mycket att säga till om, särskilt då beträffande människorna i våningen under. De tre äldsta asagudarna hade nämligen skapat hela människosläktet en gång, fast det var allt bra länge sedan. De tre äldsta asagudarna var bröder och hette Oden, Vile och Ve. Oden, Vile och Ve var ute och såg sig om Yggdrasil när trädet var yngre. Det var mycket glesare befolkat då. Nidhög fanns och mimer fanns och nornorna fanns. Örnen fanns och Raffatosk fanns och Gyllenkammer fanns. Några enstaka jättar och dvärgar och svartalfer fanns också. Men i mitten av trädkronan var det alldeles tomt. Bäst som de vandrade där fick de syn på två mörkna träbitar som låg och flöt i en vattensamling. Vile och Ve tog upp var sin och satte sig att tälja till ett par små figurer för ro skull. Figurerna som de ska bli riktigt snygga, tyckte Oden. De borde kunna leva och föröka sig istället för att ställas undan till ingen nytta och bara samla damm som prydnadssaker alltid gör. Så han tog hand om dem och andades på dem och lagade att de blev levande. Det var ju ingen konst för honom eftersom han var en gud. Sedan döpte han dem till Ask och Embla och lämnade dem att sköta sig själva. Och från dem här stammar hela människosläktet. Du med. Kort efter människornas skapelse försvann Vile och Ve. Ingen såg vart de tog vägen, de bara försvann. Oden vaknade en morgon och fann att han var ensam på sin gren uppe i Yggdrasil. Han ropade brödernas namn men fick inget svar. Han frågade örnen, som inte hade något namn, om denne visste vad de var, men örnen teg. Han frågade Ratatosk som sprang hela dagen i asken, men ekorren knyckte bara på svansen. Han frågade Gyllenkamme, men den dumma tuppen bara glodde. Då begav sig Oden ner till Mimer, som satt vid sin källa vid den mellersta av askens rötter och visste allt. Men Mimer skakade sorgset på sitt huvud och svarade att han var förhindrad att tala om vad han visste. Och när Oden bad att få dricka lite av brunnens vatten så att han själv skulle kunna få kunskap om vad som hade hänt, svarade Mimer att detta gick omöjligen för sig. Oden var emellertid envis och sa att han var villig att ge vad som helst för att få visshet. Han drog till ordentligt och sa, fast han menade naturligtvis inte bokstavligt, att han skulle kunna riva ögonen ur sig för att få sin vilja fram. Och då blev Mimer intresserad. Han förklarade att om Oden stod för vad han hade sagt, så fanns det kanske en möjlighet om man ville placera sitt högra öga i brunnen,
så kunde han sedan få dricka så mycket han ville. Odin tvekade ett ögonblick, men inte mer. Sen tog han försiktigt ut sitt högra öga. Det gjorde inte alls ont, han var ju en gud och inte en människa som du. Och så släppte han varsamt ner det i Mimers brunn. Det sjönk sakta och mjukt i botten och blev liggande vidöppet där nere i djupet. Mimer fyllde omedelbart sitt horn med vatten och lät Odin dricka. Men detta var egentligen onödigt nu. Hans öga i brunnen såg redan allt som hade hänt och allt som skulle hända mycket klarare och direktare än hans mage gjorde. Han såg alltså även vad som hade hänt Vil och Ve. Men den kunskapen behöll han för sig själv och berättade aldrig någonting om detta för någon, så vad det blev av dem får du aldrig veta. Odin byggde sig nu en borg i askens krona. Den kallade han Valhall, och den var den största byggnaden i hela världen. Den hade 540 dörrar som var så breda att 800 personer i bredd kunde gå igenom var och en. Högsalen var timrad av spjutskaft och upplystes av flammande svärd. Men däröver reste sig ett torn som hette Lidskalv och gav utsikt neråt mellan grenarna över större delen av asken Yggdrasil. Så snart han var färdig med bygget såg sig Odin rimligt nog om efter en fru och husmor. Han gick upp i Lidskalv och kastade en blick mot grenarna nedanför där jättarna med sina familjer bodde. Och allvetande som han var hittade han genast den han sökte. Hon hette Frigg och var av fridsam läggning. Och han behövde bara vissla och vinka så var hon genast med på saken. Sådan makt hade Odin. Han slapp till och med fara ner och hämta henne. Frigg ägde en falkhamn som hon hade fått av sin snälla pappa när hon var liten. Den hängde på en spik i tamburen. Det var bara att sträcka ut armen genom förstudörren, lyfta ner falkhamnen, kränga den över sig och flyga raka vägen till Valhall. Odin hjälpte henne artigt av med falkhamnen så snart hon hade landat på gårdsgrinden. Han lyfte henne in över tröskeln och visade henne sedan omkring i det nya hemmet. Han hade två tjänarinnor som hette Rist och Mist, två korpar som hette Hugin och Munin, två vargar som hette Gere och Freke och i stallet en åttafotad häst som hette Sleipner. Åh, så förtjusande, sa Frigg om allt sammans. Frigg blev mycket lycklig med Odin. Vi fick med åren många barn som rask växte upp till stora starka asagudar. Äldst av dem var Thor och sen kom Balder, Brage, Tyr, Höder, Vidar och Lilla Saga. De kvinnliga asarna titulerades Asynjor. Frigg hade en bror som hette Njord. Han kom bra överens med sin svager på Valhall och byggde sig därför en gård i grannskapet. Stället hette Noatun och låg vid ett stort vatten. Njord hade två barn som var de vackraste man kunde se. De hette Frej och Freja. Njords maka, som bar namnet Skade, trivdes dock aldrig på Noatun. Hon stod inte ut med vågornas brus och måsarna skri över ofruset vatten, till hon var begiven på skidåkning och älskade den ständiga vintern i sin födelsebygd på en kal gren inte långt från källan Vergelmer. Allt eftersom barnen blev vuxna fick de egna intressen och verksamhetsfält och byggde sig var sina hemvist i Yggdrasils krona. Även Frigg skaffade sig ett privat litet ställe vid namn Fensalar och vistades ofta där. Men Odin bodde alltid på Valhall och hade mycket att göra. Först och främst uppfann han runorna. Inte ens Mimer, som var så vis, hade dessförinnan kunnat läsa. Det fanns ju ingenting att läsa.
Före orden hade det aldrig funnits någon som kunde texta skyltar eller skriva böcker. Något papper, någon penna eller något tryckeri hade inte orden. Han var nödsakad att använda sin stora slidkniv när han uppfann runorna. Han skar dem i en fyrkantig träpinne att börja med, och därför blev de en smula kantiga, inte avrundade och krumeluriga som vår tids bokstäver. Men en sorts bokstäver var det i alla fall. Och orden författade med tiden mångahanda dikter och notiser på barkbitar och träflisor ur Asker Yggdrasil. Han lärde personligen ut runkonsten till alla sina söner, av vilka Thor tyvärr inte visade stor läsbegåvning. Men han såg också till att vissa välartade alfer och någon enstaka människa också fick undervisning i ämnet. Orden uppfann vidare tidräkningen. Något egentligt solår gick inte att ordna än. Solen fanns ju inte. Sommar och vinter växlade visserligen, men det skedde utan reda och hade att göra med ställningen av de många bladen i Asken Yggdrasil. Det behövdes bara att ett blad ställde sig lite snett i förhållande till strålningen från Urrabrunnen, så blev det plötsligt snöstorm eller värmebölja i Midgård. Det var omöjligt att fastlägga några riktiga årstider och finna någon bestämd ordning i det där. Månen fanns ju inte heller. Att inrätta månaderna föll sig alltså inte alls naturligt. Dygnet existerade däremot, eftersom nornorna vid Urdarbrunnen med stor punktlighet åstadkom gryning och skymning i takt med galandet från Gyllenkamme, som satt i världsträdets topp och oavlåtligen räknade till 60 gånger 60 gånger 12. Dygnet var den enda tidsenhet som faktiskt fanns, och detta var allt bra futtigt, tyckte Oden. Därför beslöt han att inrätta kalenderåret och månaderna i alla fall. Han bestämde att 30 dagar skulle utgöra en månad och 12 månader skulle sammanfattas till ett år. Och han fastställde att månaderna skulle heta glugg, göja, blida, fare, skärpla, hovila, höand, skördand, höst, gor, ylir och jula. En dag följde honom in att det också borde vara namn på dagarna som gick förbi. Det var synd, tyckte han, att låta dem passera så anonyma. Synden att Thor och Tyr och deras kusin Freja var händelsevis på besök i Vallar vid tillfället. Orden roade sig och sällskapet med att uppkalla de närmast följande dagarna efter var och en av de fyra. Han lät dem dra lott om ordningsföljden, var vid Tyr drog nummer ett, Orden själv nummer två, Thor nummer tre och Freja nummer fyra. Dagarna fick alltså heta Tyrsdag, Odensdag, Torsdag och Frejadag. Och därmed var veckan uppfunnen. Teoden tyckte att det kunde vara nog med fyra dagar i perioden. Fyradagsveckan blev sen bestående i många miljoner år utan att någon hördes klaga över att den var så kort. Oden själv fann uppfinningen så viktig att han ristade en minnesanteckning om saken på en liten träflisa. Fyra eru dagar ukans tyst odnst torst frejad giss och get horun rista. Hunnen så långt fann han att han hade glömt en runbokstav i sista raden och gjort ett språkfil i den där sista. Förargad stack han träflisan in i en liten vårta i barken på en kvist av Asken Yggdrasil och glömde sedan bort hela saken. Varje dag satt Oden en stund upp i tornet Lidskalv och höll utkik över världen. Hans öga i Mimers brunn såg visserligen i stort sett allt som redan hade hänt och allt som framdeles skulle hända. Men mycket av det som hände just nu fick han låta det andra ögat hålla reda på. Utsikten neråt var tyvärr skymd på sina ställen av askens löv och grenar, men korparna Hugin och Munin höll honom underrättade om vad som hände på undersidan. De flög dit ner om morgonen och kom tillbaka på kvällen, satte sig på hans axel och viskade i hans öra vad de hade hört och sett. Inte mycket undgick de. Odum får sägas ha varit utomordentligt väl informerad,
ehur han själv hade klart för sig att det fanns enstaka saker som han saknade full kännedom om. Framförallt intresserade sig Oden för människosläktet som han själv hade varit med om att skapa. Mest varje dag gjorde han en utflykt till Midgård för att ordna och ställa till rätta ett eller annat. Ibland gick han till fots och då brukade han vara klädd i svart, bredbrättad hatt och blå kappa av något strävtyg. Det hände att han gav råd och talade med många, men inte alla som han mötte förstod att det var han. Ofta tog han sig en ridtur dit ner istället. Han satt då på den åttafotade Sleipner med sitt träffsäkra spjut Gungner i höger hand. Och när han fann människorna för många och för dumma, så brukade han ibland kasta spjutet i vredesmod. Då blev det krig och stort manfall i människovärlden. På vänster arm bar han den tunga guldringen Draupner, som var en stor dyrgrip, för den ynglade av sig 8 lika tunga guldringar var nionde natt. Om du har en slant på sparbanken så förstår du att Oden hade ovanligt god avkastning på sitt kapital. Ringen Draupner gav 800% ränta varje vecka, vilket blir ungefär 40 000% per år. Tappra hövdingar och hjältar i Midgård stod högt i Odens gunst, och han övervakade noga deras krig och bravader, gav dem seger ibland och nederlag andra gånger. Lät han dem stupa så sörjde han också för dem efter döden. Enkom för detta hade han i sin tjänst en härskara av kvinnliga krigare som kallades valkyrior, och osydliga deltog i människornas drabbningar. De hade till uppgift att utkora dem som skulle falla och föra dessa raka vägen upp till Valhall innan de hann sjunka ner till Hel. Då förstår du säkert varför Oden från början hade gjort Valhall så stort. Det var avsett för många gäster, ty det är mycket folk som har stupat i krig alltifrån tidernas begynnelse. Oden hade plats för dem alla. När de efter varje nytt krig kom inmarscherande genom Valhälls dörrar i täta led. Han utnämnde dem alla till einherjar, vilket var en fin militär titel, betydligt högre än vicekorporal. Det är klart att det behövdes massor av mat och dryck för att utspisa så många. Oden hade tänkt på detta också och höll sig med lämpliga husdjur för ändamålet. En galt som hette Särimner slaktades varje morgon och kokades till middag av kocken Andrimner i ett gitten Eldrimner. Men på kvällen när alla gästerna hade ätit sig mätta på fläsk så blev galten dagligen hel igen och sprang grymtande ut i sin stia. För att ägnarna skulle slippa törsta hade Oden en get som hette Heidrun. Hon stod utanför husknuten och mumsade på en nedhängande gren av asken Yggdrasil, och från hennes djur rann oavbrutet en ström av starkt och gott mjöd. Rist och mist och en stor mängd senare anställda servitriser hade fullt upp att göra med att bära in och slå i. Odens gäster brukade vara både törstiga och matfriska, ty de bedrev idrott hela dagarna. Utanför Vallal på ett fält som hette Idavallen brottades de och boxades och fäktade och slogs med klubbor och sparkade och bultade varandra både gula och blå. Och efteråt skakade de alltid hand och åhörde nationalsånger innan de gick hem och åt.